Okej, okej, dags att sätta igång med det här jobbet. Vi har ju tidigare gått igenom hur layoutskisserna ska se ut. Så med layoutskisserna inbränt i huvudet så tar vi och sätter igång och gör det här. Okej, vad vill jag ha för någonting? Än? Låt oss gissa på att jag vill ha en index.html-fil och jag vill ha en style.css. Där börjar vi. Vi kan väl börja med indexfilen, utropstecken för att få en förkortning på det här. Och vi kan kalla sidan layout av hel webbsida. Sådär, jag vet att jag vill ha en stilmall så vi länkar in style.css i den där också. Okej, i min body så börjar jag med att skapa mig en wrapper. Det är den som ska vara föräldraobjektet. Till alltihopa. Jag vill ha en header. Jag ger headern klassen Main av den anledningen att jag kommer säkert vilja ha flera headrar i den här uppgiften. Så vi kallar den här för header Main. Jag vill ha en sidebar som vi kallar för secondary. Perfekt. Och Efter den så vill jag ha en Main-del. Efter Main-delen så vill jag ha en Aside som jag kallar för primary. Genom att säga exempelvis aside.primary så skapar jag mig en, en tagg som heter Sidebar och ger den en klass med innehållet primary. Mycket, mycket snabbt sätt att göra det hela på. Slutligen så vill jag ha en footer som ska heta Main. En Enter senare och jag har fått upp saker och ting här. I vi kan väl bara skriva ordet header än så länge. Header. Så. Eh, I den där. Vi kan väl lägga texten secondary. Så vi har en sidebar secondary. Vi har i maindelen. Låt oss bara skriva ordet main än så länge. Jag brukar ofta göra så här för det är ett väldigt bra sätt att eh, hålla koll på vad man gör. Eh, där har vi min primary sidebar och i foten ja, där ska vi bara ha lite text så vi kan väl lägga in Lorem 8. Så! Okidoki! Här har vi grunden till min sida. Jag har en Rapper, jag har en Header, en Aside som heter Secondary, jag har en main, jag har en Aside som heter Primary och jag har en Footer med namnet main med lite text i. Om vi nu kikar på sidan så reloadar vi här och inte mycket speciellt roligt kommer att finnas i där. Men jag känner på mig att det här kommer att bli bättre. Okej, okay, okej. Min stilmall då. Vi börjar från början. Jag gör mig en enkel en enkel ccs reset Så jag säger border Box. Jag vill ha margin satt till noll och alla paddingar satt till noll. Så där har jag någonting att utgå ifrån. Sedan så kommer vi till själva prylarna som jag då ska layouta här. Jag har en Rapper. Jag har en header som jag kallar för main. Eh, ni har säkerligen sett det här förresten. Eh, header.main. Eh, I vissa fall så kanske jag skriver header mellanslag main och i det här fallet så skriver jag header.main. Alltså i ett ord så att säga. Om jag har en klass på ett element så ska jag inte ha någon punkt emellan. Eh, jag tar och hoppar in i koden så blir det lite tydligare. Här har jag en header del. Jag har en tag header och den här headern är min main. Så på elementet header har jag lagt på klassen main. De är på samma, vad ska man säga, det är samma element de här pratar om. Då ska jag inte ha någon punkt. Om jag däremot vill prata med exempelvis wrappers äh, äh, Secondary, då skulle jag kunna komma åt den genom att säga .wrapper, mellanslag, punkt .secondary. Det är alltså ett barn till, då ska jag ha ett mellanslag och är det inget barn till så ska jag inte ha något mellanslag. Sådär, nu är det själva main-delen jag vill prata med så då blir det header.main i ett ord. Okej, okay, på tal om main så hade jag en tagg som även hette main. Jag hade en aside som jag kallade för primary. Jag hade en aside som jag kallade för secondary. Slutligen så hade jag väl en footer om jag inte minns helt fel och den var också en main del. Så. För att göra det här på ett smidigt sätt så vill jag ju normalt sett namnge mina olika komponenter så det tar jag väl och gör. Och för att kunna se var de börjar och slutar så vill jag ha lite färger på dem. Låt oss börja med färger. Jag lägger på background color och eftersom jag vet att alla kommer att ha ett grid name så lägger vi på även det där. Så kopierar och lägger det på alla mina delar. Okej, okay, header-delen. Vad vill jag ha där? Jag vill ha färgen exempelvis Dark Salmon. Där har vi den. Och eh, den ska då ha ett namn. Låt oss kalla den där för Head. Eh, vidare så har vi en Main-del. Lavender får den där vara. Och eh, vad ska vi kalla den om inte Main? Vi har en Sidebar som heter Primary. Låt oss säga att den ska vara Cadet Blue. Och nu ska vi då ha namn på den här. Jag har två stycken Sidebars, en Primary Sidebar och en Secondary Sidebar. Vi tar och hittar på något bra namn. Aside och P till exempel. En, två, tre, fyra stycken tecken och det är fyra tecken i allihopa. Jag tycker det är ett jättebra sätt att använda rätt antal tecken. Så att man har samma antal tecken helt enkelt på alla namngivna ytor. ASS till exempel. Aside och secondary. Det blir bra namn på de där. Jag tycker det är jättepraktiskt att ha lika många ord som bekant eftersom då blir min layoutmodell när jag ska göra den här grid template areas sedan på föräldraobjektet i rappen i mitt fall. Det blir så mycket smidigare att se var kolumnerna är när man har lika många tecken i de här nämligen. Okej, den. Eh, foten får vara kaki, det var den förut och den klagar inte över det. Och så kallar jag den för fot och sparar. Okidoki! Nu har vi layoutat någonting och eh, om vi tittar på sidan, ja, ser väl kanske inte så hemskt roligt ut än så länge, men nu ska vi sätta igång och eh, layouta den där. Det gör vi i förälderobjektet. Vi kan väl ta och eh, inspektera den här sidan och se att eh, i min body så har jag ett förälderobjekt som heter Rapper. Rapper innehåller alla de här prylarna som vi har radat upp. Så alla de här är barn till föräldern som heter Rapper. Jag kan även se vilka som är förälder för det är den jag kan trycka och veckla ut så att säga framför. Wrappen är föräldern till alla dessa barn och då låter ju Rappern som ett bra ställe att göra layouten på. Okej okej, eh, vidden på rappen. Vi börjar där. 1600px. Eh, det får bli någon slags maximal storlek på den här grejen. Eh, jag vill centrera min rapper. Eh, Ta bort den där raden. Så, tittar på sidan. Här ser jag att 1600 pixlar är sådär stort. Så Sidan kommer att lägga sig längst bort hitåt och eftersom vi har en enkel CSS-reset så blir det verkligen längst hit bortåt. Men det blir mer och mer space här beroende på hur stor skärmen är. Det vill jag inte. Jag vill att den här sidan ska lägga sig i mitten. Så för att placera den här i mitten så finns det ett litet knep. Om jag säger margin 0, mellanslag, auto. Okej, okay, vad betyder det? Om vi har två siffror så betyder den första siffran uppåt nedåt. Och den andra siffran betyder höger vänster. Så om jag har noll uppåt nedåt så betyder det att putta den så långt upp det går. Andra siffran, auto, ja, då kommer den att sätta lika mycket på båda sidorna. Jag tror det blir tydligare om vi tittar på det. Jag trycker på ladda om knappen. Och där ser vi mycket riktigt att den här hamnar i mitten på sidan. Oavsett hur stor den är så kommer alltid den här delen att vara i mitten. Jättebra! Så vi hoppar tillbaka till vår layoutning här. Nu vill jag layouta den här. Jag vill layouta den här i form av ett grid. Och hur vill jag att gridet ska se ut? Jag berättar med grid template columns att eh, på sidan om vi kommer ihåg det så hade vi ju en Sidebar del, en Main del och en Sidebar del. En del ska Sidebaren ta upp. Tre delar vill jag att huvuddelen ska ta upp. Och en del ska Sidebaren på andra sidan ta upp. Grid template rows för att hantera raderna. Jo, i mitt fall så vill jag att header-delen ska ta 50 pixlars utrymme. Hur stort innehållet blir? Ja, det vet jag ju inte. Jag säger auto så kommer den att automatiskt fylla innehållet med rätt mängd så att säga. Foten ska vara 100 pixlar bred. Okej, nu har vi då använt grid template columns för att i kolumnerna berätta fractions, det vill säga en del, tre delar, en del. Så stora ska kolumnerna vara. Vad det gäller raderna så vill jag ha 50 pixlar till den första raden, 100 pixlar till den sista raden och auto, det vill säga fyll ut så mycket som det är lämpligt i den mittersta delen. Där är ju min content ändå. Mening. Första raden kommer alltid att vara 50 pixlar hög. Foten kommer alltid att vara 100 pixlar hög. Det som är kvar blir till min main del. Jag säger main del därför att ni säkerligen anar er fram till hur jag vill layouta det här. Jag brukar i vanlig ordning lägga det här på en egen rad eftersom vi har tre stycken rader så gör jag tre stycken sådana. Eh, okay tabba in lite grann också så det blir tjusigt. Okej, okay, vad vill jag ha då? Om vi börjar med mittendelen. Vad vill jag ha i mittendelen? Jag vill ha en aside secondary mellanslag. Därefter ska maindelen komma och slutligen vill jag ha en aside primary. Längst upp så vill jag ha min header-del. och eh, headerdelen ska jag gå över alltihop så jag säger head, head, och head. Svårt att skriva till head ibland. Eh, Fotodelen, ja, där ska den också gå över hela. Säg säger, så. Jag säger fot. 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 På det där sättet. Och här ser vi då skillnaden på att ha olika antal bokstäver eller samma antal bokstäver i de här namngivna ytorna. Jag skulle kunna kalla ytorna vad jag vill, men det blir så mycket lättare om man dels ger namnet någonting som känns bekant och eh, dels berättar eh, någonting som är lika många bokstäver långt. Det blir lättare att se var kolumnerna är någonstans. Jag kan döpa de här till vad jag vill, men det är ganska bra idé att ha det på det här sättet. Okej, nu känner jag mig färdig med det här. Jag hoppar till f F5 för att reloada och precis på det där sättet eh, fyller jag faktiskt har det. Vi har en del som går över hela ytan. Jag har en secondary del som tycks vara en fraction stor. Jag har en main del som tycks vara tre fraction stor och en primary aside som är tre fraction stor. Om vi tittar åt andra hållet så ser jag att headen verkar vara en 50 pixlar, eh, foten verkar vara dubbelt, det vill säga 100 pixlar och resterande del, det vill säga auto, kommer att fyllas på den här main-delen. Lägger jag till saker så blir den större och eh, den kommer helt enkelt att anpassa sin storlek efter så mycket som det behövs. Jag tycker det är en bra början och för att det inte ska bli för långt så bryter vi här och fortsätter strax. Hej!